Du allihopa, Zlatan Ibrahimovic här. Tänkte snacka lite angående min situation just nu. Nej, men jag menar det är många som snackar. Det är många som säger att jag är ute efter pengar. Men det är skitsnack. Jag menar jag har redan så mycket pengar så att jag klarar mig. Så jag bet inte alls lag för att tjäna mer pengar. Utan det var att jag kände att det var ett nytt projekt. Jag var sugen på att göra någonting nytt. Det som jag sagt, jag gör allt för att vinna Champions League. Så jag insåg att vi inte kunde göra det med Milan. Därför bytte jag till PSG. Och tror inte att det är för pengarna. Absolut inte. Jag menar jag har gjort det som sagt. Jag tycker att det är ett bättre lag. Och med mig blir de ännu bättre. Med Thiago Silva, med mig. Med Pastore. Nej men det blir mycket bättre. Nej men det som jag alltid sagt. Jag menar. Det är Mona Lisa som kommer till Frankrike. Vet ni vem det är ens? Jag vet inte ens vem det är. Skitsamma. Nej men om jag ska vara lite mer seriös. Jag gör allt för att vinna den här Champions League. Nu inser jag att vi har ett bra fotbollslag att göra det. Vi har inga divor. Utan det är bara att kämpa på. Träna mycket. Det är nytt för mig. Om ni undrar varför jag har jacka på mig nu halsduk så är det för att det är kallt i Frankrike och jag känner mig inte hemma. Jag menar det är mycket kallt. Jag vill inte bli sjuk. Jag har fortfarande inte hittat ett hus. Så än så länge bor jag i ett hotell. Där det är lugnt med familjen. Trivs bra i stan. Dock är det många som kommer fram och snackar med mig. Men jag menar vad ska man göra av detta? Är man Zlatan så är man Zlatan. Är det inte så? Nej. Sist men inte minst. Jag ville snacka med er till fansen. Med er och spela in detta. Så att ni vet om att jag är ingen pengaspelare. Absolut inte. Jag menar jag gjorde detta för att det är ett nytt projekt. Jag är sugen på att göra något nytt. Berlusconi lovade med att göra en massa. Man ljög bara. Så det är han som är svikaren. Det är inte jag. Jag menar han går runt och säger en sak till mig och så står inte för det. Jag menar de behöver sälja spelare. För de är ekonomiska problem. Och då säljer de såklart sin bästa spelare som är jag. Jag menar varför gör man detta? Det är inte mitt fel. Eller hur? Så till alla Milan-fans. Jag hoppas inte ni är sura på mig. Jag hoppas att ni förstår vad jag gjort för laget. Jag hoppas att jag har en större plats i ert hjärta. Jag hoppas ni vet vad jag gjort för er. Jag menar ni kan inte gå runt och snacka skit om mig nu. Är det någon som ni ska vara på så är det Berlusconi. Det är inte jag. Eller hur? Så tänk noga för vad ni säger om mig. Okej. Tack så mycket. Kom nu Aftonbladet. Ta bort den här jävla skiten igen. Jag orkar inte med det. Det räcker.